Visste du att träd kan tala? Tro mig, de talar med varann. Och med dig om du lyssnar. Man kan lära sig mycket av dem. Om vädret. Ibland om de vilda djuren. Och ibland, om du har tur, om skogens väsen. Lyssna till vindens röst. Och det eviga budskapet som tystnaden skapar. Vad händer om jag ramlar i skogen? Skulle träd höra det? Kan björnen höra träden tala? Kan en björn höra din puls slå? Hur var det han sa, Toro? Alla buskar i skogen behöver inte vara björnar. Det är fel. Alla buskar i skogen är björnar. Lennart Sand är idag en av våra mest etablerade och omtyckta naturkonstnärer. Det stora viltet som vrålande björnar och ylande vargar har alltid haft en plats på Lennart Sands dukar. I en tid då människor sätter allt större värde på sin fritid har även naturmåleriet fått en ökad uppskattning. Intresset för djurvärlden ligger hos människor i blodet. Det är nedärvt, liksom rädslan för mörkret och fortplantningsdriften. Ingen tidsålder, inget folk har saknat djurmåleriet i sin kultur. Och så är det än idag. Sand hade som ung en dragning till viltet, eller var det kanske tvärtom? Även om inte älgarna så att säga skockades kring unge Sand, så fick han ändå redan som pojkspoling en förmåga att söka upp sina motiv, vare sig de själva ville det eller ej. Fågelborna i trakten blev tidigt kartlagda och fick ofta besök. Ja, grabbar måste göra det som grabbar måste göra, vare sig fåglarna vill det eller ej. Den lille Sand blir naturligtvis också fiskare, även om det ganska snart gick upp från att intressantare saker låg framåt i tiden. Jo visst, sportbilarna fanns med ett tag, men han var både för ung och för fattig, så intresset för den verkliga konsten, jag säger den verkliga konsten, blir snart allt mer påträngande. Och han kom efterhand och skildrar naturen i alla dess olika skepnader. Bruno Liljefors, som under hela 1900-talet varit stilbildare för naturmålarna i Europa, blev ett begrepp även för unge Sand. Få konstnärer har som Liljefors så utsökt kunnat registrera samspelet mellan människa och natur och lyckats uppfatta livets villkor i en kungsörns jakt efter den vita skogsharen eller en stövares jakt efter räven. Liljefors var en naturforskare med stor kunskap om djurens liv. Liljefors var även jägare och jakten gav honom ofta stoff till hans målningar. När sen kameran mer började användas som ett hjälpmedel åt konstnärerna sa Liljefors att framtidens bössa är kameran. Det vi idag kallar modern konst har naturligtvis andra förutsättningar och ambitioner, men som målare och naturmänniska är Liljefors fortfarande oslagbar. Lennart Sand med flera andra naturmålare är arvtagare till den stora skatt som Liljefors lämnade efter sig.
Jo, en förutsättning för att kunna utvecklas till en bra djur- och landskapsmålare, det är att söka djuren och fåglarna i sin rätta miljö. Då lär man sig deras egenheter och karaktärer, och med tiden får man ett djupare förhållande till sina modeller. Slaguglan till exempel har jag målat ett antal gånger. Det är naturligtvis inte så att djuren står i kö för att bli avporträtterade. Utan det kan ta lång tid mellan mötena med mina modeller. Ja, vissa av dem känner sig ganska trygga i mitt sällskap faktiskt. Hemligheten med att lära sig av naturen ligger i att använda alla våra sinnen. Missa aldrig en chans att se någonting som är vackert. Vi behöver alla få uppleva skönhet, precis som vi behöver bröd och kärlek. Och platser där vi kan koppla av och samla kraft åt både kropp och själ. Skönheten är alltid bräcklig och kan påverkas av minsta ljud eller störande tanke. Skönheten kan vara oändligt liten eller stor som tillvaron i sig själv. Livet för våra förfäder kretsade ständigt kring jakten. Naturen troddes vara besjälad och fylld av krafter och väsen som dels påverkade människan, men som även lät sig påverkas av henne. Mäktiga naturkrafter påverkade människan, inte bara fysiskt utan också känslomässigt. De hällristningar vi finner lite överallt var dåtidens konst, där man berättade och bevarade händelser för eftervärlden. Jägaren ansåg även att viltet skyddades av andar som var ett hot mot jägaren. Som skydd hade jägaren ofta lyckobringande amuletter från djurvärlden. Bland annat betraktades björnen som ett övernaturligt väsen med enorma krafter. Även idag påverkar björnen människan i allra högsta grad. Respekten för björnens styrka och intelligens är vida utbredd. Bärplockare går ogärna ut i en skog där en björn siktats någon vecka tidigare. Björnens magi finns där fortfarande. Och attraktionen att ha en björn som motiv på en tavla är stor. Just på grund av den mystik och beundran som omgärdar den. Vi betraktar än idag björnen som ett farligt vilt, trots att vi fortfarande inte finns på björnens matsedel. Att lägga ut en åtel är ett effektivt sätt att locka på björnarna. Sättet att erbjuda björnarna mat görs med försåt för att antingen kunna skjuta och dra skinnet av dem, eller också för att filma och teckna av dem. I det moderna samhället diskuteras nu vilken mat vi ska få servera björnen i skogen och om vi överhuvudtaget får ge den något. Om man inte får ge den slaktavfall på en åtel, får man då istället ge den 7 skivor bröd om dagen. Är det så att om björnen blir van vid att få mat vid en åtel, så förlorar den efterhand respekten för människan och sätter upp oss på sin matsedel? Naturligtvis inte. Det är mer en fråga om respekt och känsla för björnens beteende. Det kanske i själva verket är så att vi har sån respekt för björnen att vi inte vill ha den nära in på oss. Trots att vi attraheras och känner en viss beundran inför den.
Vem av oss vill förresten inte se en björn? Ja, det är ett privilegierat liv jag lever. Och jag är väldigt tacksam över att få stöpa min dag precis så som jag vill. Och om jag bestämmer mig för att ströva i markerna en dag, då gör jag det. Och omvänt, om en massa omålade tavlor trängs upp i huvudet, så då sätter jag mig vid staffliet. Och om nyfikenheten på annorlunda motivområden lockar, då reser jag om plånboken tillåter förstås. Svalbard, det har för mig många tjusningar. Modellerna är ju relativt oskygga. Allt ifrån Svalbardsrenen till riporna, isbjörnarna och valrossarna. Naturtroheten i mina målningar, den är viktig. Men den får ändå ofta ge vika för lusten att skapa. Det vill säga, om bildinnehållet stärks och att jag frångår verkligheten, så blir det ju ofta så. Och omvänt, om verkligheten överensstämmer med min färg och form i det, då blir det ju så mycket enklare. De fjällripor man möter på Svalbard, de är minst sagt oskygga. De jagas naturligtvis inte i samma utsträckning som hemma i Sverige och på norska fastlandet. Och det är säkert anledningen till att de beter sig så. De fiender fjällripan har här uppe på Svalbard, det är nog egentligen bara fjällräven och labben. Jo, första gången när jag kom upp hit och skulle teckna isbjörn, då tänkte jag, det här kan ju inte vara svårt. Men jag hade problem, jag hade uppenbara problem med att försöka återskapa dess karaktär. Och det berodde på att isbjörnens arttypiskhet skilde sig så enormt ifrån brunbjörnen, så att det tog mig lång tid innan jag förstod vad det var jag skulle förstärka för att få fram isbjörnens riktiga väsen. Vi såg igår en isbjörnshanne som smög likt en lokatt på ett andningshål för säl, där han sen efter en stund lyckades få upp en liten sälkubb. Och det var inget klumpigt jaktförsök, utan det var mycket elegant och mycket smidigt. En isbjörn på jakt är det inte många som får uppleva. Och för mig är det upplevelser av det här slaget som ger mig den fantasi jag behöver inför en större målning. Och det är ju trots allt så att man sätter sig inte bara ner och målar. Det måste finnas en slags glädje och inspiration innan man sätter igång.
Vargen, respekterad av jägaren, ibland hatad. Förståeligt nog då egna hunden blivit uppäten eller renjorden starkt decimerad. Vargen, aktad för sin effektivitet. Men kanske främst beundrad för sin förmåga att just bara påverka människan så starkt. Vargen, som idag har ett stort symbolvärde för effektivitet, frihet och biologisk mångfald. Vargen har ju normalt en oerhört vägvinnande skritt när den tar sig fram. Men den kan också i vissa fall galoppera mycket elegant. När man tecknar djur så handlar det inte om att göra en exakt avbildning, utan det handlar mer om att förstärka karaktären, det arttypiska. Och det arttypiska hos en djurart är ju det som skiljer den ifrån de som ligger närmast i utseende. Och det brukar ju i allmänhet vara de närmaste släktingarna. Vad som skiljer vargen ifrån exempelvis hunden, det är ju det att den har en väldigt grov formation över ryggen. Skulderpartiet är markerat och den har väldigt långa ben och smal över höfterna, oerhört smal. Kanske människan föredrar att uppleva vargen inom konsten hellre än i vild tillstånd. Kan det vara så att vi vill känna oss så trygga att allt större rovvilt bör hållas kort och på håll? Vargen som vi en gång i tiden tämjde till att bli vår bästa vän, hunden, finns fortfarande utanför våra hus. Vargen som är Roms djursymbol och som spelat en stor roll i mytologin världen över. Är människan nu kapabel att vrida tillbaka klockan och åter få någon balans i naturen med vargen i en av rollerna? Och vill vi det? La cera persa è un lavoro artigianale. Esso deriva dal tempo del bronzo. Una volta si faceva. Italien, Grekland och andra länder kring Medelhavet har ända sedan romartiden traditioner i att gjuta i brons. Från cirka 500-talet före Kristus finns bland annat berömda etruskiska bronsgjutningar. Den gamla sirperdy-tekniken används än idag. Modellen görs då i vax över en kärna av till exempel lera. Efter det att modellen bakats in i gips smälter man ut vaxet och smält brons hälls in i tomrummet som skapats. Skulptörer från hela världen dras fortfarande till gjuterierna kring Medelhavet där yrkesskickligheten går i arv.
Den berömda romerska bronsskulpturen Varginnan som dias av Romulus och Remus visar vargens symbolvärde redan för 2500 år sedan. Jo, när det gäller konstkritikernas oförmåga att sakligt bedöma naturmåleriet så tror jag det bottnar i att man har alltså inga naturkunskaper. Ibland undrar jag om de verkligen kan skilja en tjäder ifrån en orre. Och det är alltså grundläggande. Man måste kunna sätta sig in i hur en konstnär arbetar för att sakligt kunna bedöma hans arbete. Själv har jag ett stort intresse av att titta på hur andra konstnärer i andra konstriktningar har löst olika tekniska problem. Som den här bildhuggaren, hur han har lyckats med den här gubben Sokrates och vilka lösningar han har tänkt sig var de lämpligaste. Kanske ändå vi naturmålare bevarar den äldsta traditionen av alla. Vildmarkskonsten finns ju trots allt i den mest kulturella miljö man kan tänka sig. Som på Östermalma jaktvårdsskola i Sörmland. Ja, det är Svenska Jägarförbundets kursgård. Där finns nu den första permanenta utställningen för naturmålare i Norden. Och det kan kanske verka förvånande att man låter vargen möta besökaren till Östermalma. Men jag tror att vi i framtiden måste lära oss att acceptera även vargen. Låt den vara just en symbol för frihet, effektivitet och om man så vill biologisk mångfald. Lennart Schand går sina egna stigar och finner miljöer och vilt som de flesta av oss bara får en chans att uppleva inom konsten. Han möter ofta sina motiv öga mot öga och ser de verkligt nära mötena som en stark krydda i sin vardag. Ibland, vid bäckens svaga porlande, pratar man inte med hög röst utan man viskar till varann. Det är ofta då, när tystnaden är som mest påtaglig, som inspirationen att skapa är som starkast. Naturen påverkar våra själar ungefär som ljuset påverkar en film. Vissa filmer är mer känsliga för ljus än andra. På samma sätt är även vi mer eller mindre känsliga för tystnaden. Lyssna till vindens röst och det eviga budskapet som tystnaden skapar. Kanske bara bergen har funnits länge nog för att förstå vargens ylande. Lyssna till bäckens porlande och lövens svaga prassel och viltets röst. Hör du?